Örebro vann mot HV71. 6-2, Kinnarps. Hur känns det så här direkt efteråt? Jo, jag tycker vi spelade en bra match. Vi följde vår gameplan hela tiden och powerplay funkade bra idag som vi fick ut in på, så det var bra. Ja. Du är tillbaka nu för första gången efter du åkte till Nordamerika. Hur kändes det att kliva in här? Det var en speciell känsla. Det har varit lite kill i magen de här dagarna innan matchen. Och, speciellt när man kommit. Det är liksom ishallen jag växte upp i och alla träningspass jag lagt ner ute på isen. Så det var speciellt att vara på andra sidan. Men, ja. Yeah. Vad tänkte du när HV-låten spelades? Jo, vi hörde den. Eller jag hörde den inne i omklädningsrummet innan vi slog ut. Och det blir en speciell känsla eftersom det är laget man har vuxit upp i, laget man har spelat i hela livet i princip. Så det var en ovanlig situation, men efter första bytet så var det lugnt. Då var man inne i matchen så. Ja. Din egen insats då under matchen, ni spelar ju riktigt bra. Mm. Vad tycker du om din egen insats? Jo, jag tycker det gick bra då. Vi hade några chanser där ute och vi trummade på. Som sagt, det var mycket utvisningar idag, då var det att man blir lite till sidan åt eftersom powerplay-linjerna skulle spela. Och härligt att powerplayet funkade bra idag. Min egen insats tycker jag tycker vi spelade bra. Vi jobbade hårt och de fick inga vassa chanser på oss och vi skapade lite vassa chanser på dem. Så det var kanon. Om man tittar på Örebro i år jämfört med till exempel i fjol. Nu spelade du Regina i fjol. Men, kan du se, du visste väl lite grann om Örebro innan du kom hit. Mm. Vad tycker du? Kan du se någon skillnad på det? Nej, men det här har ju varit en ny start nu i hela föreningen och hela laget till det här året. Och det har väl just varit liksom att väldigt mycket skridskoåkningar då. Vi jobbar otroligt hårt och vi jobbar väldigt, väldigt hårt när det inte spelas match. Utan vi tränar väldigt hårt. Vi tränar väldigt hård fys och tunga ben och sånt som speglar av sig till matchen sen och gör att vi jobbar väldigt hårt ute. Men jag har inte haft så bra koll på Örebro innan jag kom hit, men det har varit en ny start och vad jag får reda på nu är att vi jobbar väldigt hårt ute och det är varje match.